som klassiffra 12. Magnusson är det som var på ledningen precis för Rosborg. Där bakom säger det Rasmus Nilsson, eller Raimond Nilsson. Jagas av Anton Eriksson Theus in mot Hornholmsböjen här. Så är det fortfarande Magnusson före då Rosborg. Anton Eriksson Theus har kommit upp på en tredje just nu. Raimond Nilsson som fyra, Silfors som femma. Ute i Jokern då, där har vi Jürgen Sturesson. Som är som första och enda bil. Fortfarande då fram i täten här så är det Max Magnusson som räcker upp sin BMW i målkurvan. Inga konstigheter där. Närmaste konkurrenterna där bakom är avklarat av Jokern på det första varvet. Men nu åker Max Magnusson riktigt fort här fram i täten tycker jag. Och det bara skriker, de bara utmanar läckorna så mycket det bara går. Rosberg in i åkern, även så Silfors. Var kommer Sturesson emot Rosberg? Kan han utmana det? Ja, han försöker att hitta luckan på innerkanten, men det är Rosberg som har innerkanten. Linsson har bekymmer. Rosberg tar en placering upp till den tredje då med bättre fart. Fortfarande Magnusson, Eriksson, Theus, Rosberg. Ner sin BMW. Ja, väljer att ta Joker nu på tredje varvet och släpper han väl förbi ledningen. Gör han det? Ja, Eriksson Theus utmanar på innerkanten där. Ja, han håller i på utsidan Max Magnusson. Han håller i ledningen. Han fixar det där. Snyggt gjort av Max Magnusson. Eriksson Theus då kommer på innerkanten åt igen. Utmanar hela tiden Max Magnusson just nu. Det är väl också så att Eriksson Theus ska in och ta Jokern här nu och då är det Max Magnusson för hela kalaset. Ja, där viker han in Eriksson Theus, kommer att tappa placeringen för Rosborg kommer bakifrån. Rosborg på innerkanten då, Eriksson Theus med högre fart utifrån Jokern försöker att komma på innerkanten och passerar också. Ja då, Magnusson då, vad har vi för tid? Kommer in i mål på tiden 2.59.46. 2.59.46.